Du brukar somna med den. Du har liksom sovit där Dracula-style med den på bröstet. Åh, Julia! Solstråle! Åh, så vackert det är att se dig på morgonen. Sommar, sommar och sol. En nubba också. Livet blir bara bättre och bättre. Någon har smittat mig med förkyld. Det kan inte vara Andreas. Det vore fullständigt omöjligt. Jag tror det. Jag spelar like lite Gameboy. Jag som var där. Bra grej. Ja. Men han måste ha nytt gå. Tydligen. Jag har en jättefin bild på hur Kettil, Julie och Mikael sover där inne. De har en jättetrevlig dubbelmacka. Kettil har det världs bäst. Hej! Mikael måste få med jobb innan. Första han gjorde när han kom och la sig att ta hela mitt och spela BS. Fucker! Sounds like the Mikael we know. Pokémon Colosseum, lol! Sämsta spel. Hej, Tino Lapp. Ja, kommer in och bara... Oh, would you like to battle XD? Lololol. Hashtag mans. Hashtag gara. Hashtag catch. Hashtag M. Hashtag all. Hashtag lol. Tell me my future, bitch. PK, bitch. Welcome to Fatin Fortune Telling Chamber. Fatin, Fatin. Fatin. Du är rufflig nu va? Jag försökte fånga en horsey men jag kanske ska strunta det. Bra då. För att jag kan byta till med en sån genom att fånga en bagel. Och det är viktigare om jag fångar bagel. Så jag skiter i det ändå, vill säga. En gång till. Ja, men jag vill ha den här. The dudes with the matching hair. Vander hade det. Nej, jag dog inte. Nej, nu får vi Vander. Oj, vad du inte walkthroughar, Stina. Du walkthroughar inte. Nej, nej, gud nej. Mest för att jag inte har hittat en walkthrough än. Det är superfint. Psychic. Bra för dig, Robin. Ja, jo, men det gör det väl ändå, tycker jag. Helt okej. Det är jättevarmt. Det är mycket klockan. Men det som är bra ändå är att... Klockan är 1:30. Och det är jättevarmt. Det har snart gått 2 dygn. Ja, det är lite läskigt. Det börjar bli lite tajt med tid. Men vi har ju fångat ner hälften. Ja, fast nu kommer vi aldrig oss på 100 år att fånga. Nu kommer jag liksom säga, wow, jag ska spela som team, men det är ett monster. Tycker jag är en tråkig inställning. Men det här har vi kommit fram till att det är Linus Wahlgren som gör röstning till Meowth. Precis. Framsteg efter framsteg efter framsteg. Det är som Olle Sarri. Det är som Olle Sarri. Vad hände? En saga. Alltså grejen är, jag tror jag såg honom på stan förut. Vi skulle gå fram till honom och bara... Vad gör du där? Och jag hade jättesvårt att hålla mig för att skrika 17 år! Vadå 17 år? Olle Sarri. Kan du trolla? Ja, det är tjejen som har spöken. Och de är supersvåra för mig, för jag har... Nej, jag har ju faktiskt Gardevoir. Ja, bra skämt ändå. Det är bra. Hur går det? Det går... Det är ett spöke. Ja, bra. Det är ett spöke. Men nu glömde jag lägga en... Framförallt har du ju... Gej!
använt fint. Nej! Ja, nu gjorde jag det, men det gick. Ja. Jag har 16 miljoner. Det är dubbelt så många som alla andra har. Nej. Jo. Inte tillsammans. Alla andra har. Nej, du dör min Shinigami. Det är inte mer alls dubbelt så många som alla andra har. Det är Gary Oak. Fast Gary Oak har redan besegrat, så jag skulle ju inte. Jag har 10. Har du fixat den där? Nej, käften. Fortsätta det Ola inte avslutade helt och hållet. Här. Erik, tryck av! Erik, tryck av! Bror, ja. Är det så många kvar? Och det är, jag har 4 stycken som jag inte har. Det är typ inte ens halvvägs. Jag har ätit. Mikael, har du ätit? Jag har ätit. Har du ätit, Mikael? Ja, nej. Alltså mat, Mikael, hur tänkte du då? Och mat, alltså, jag fick en elbullar och två paket pommes frites. Du var mycket mer. Jag har lärt mig att de inte är 20 bullar. Varför då? Ja, det vet jag inte. Den har röd färg insprutad i sig. Ja, jag vet, ja, kanske. Men det var i alla fall. Ja, men ska du ta en allergitablett då? Nej, det är sent nu. Jag kan inte göra någonting åt det nu. Vadå, kan du ta en allergitablett så kroppen reagerar mindre? Nej, ja, men det tar jättelång tid för dig. Då säger vi hej då bara. Ja, men ändå. Hej då, Mikael. Hej då.